Hallå, gamers och välkomna till mig, Smutsen och ännu en Smutsen Talks. Det var ju bara någon dag sedan, jag flyttar på min Playstation-kontroll. Någon dag sedan som Microsoft släppte information och videos. Det var väl andra än just Microsoft men promotion-material för Xbox Series X, det vill säga den senaste Xbox-maskinen som kommer. Där man fick se lite hur snabbt man hoppade mellan olika spel om man säkert hade dem på hårddisken eller digitalt format det vill säga. Och man fick se reda på en hel del statistik. Man fick se hur maskinen, lådan såg ut och hur den var designad och in liksom alla komponenter sådär och, och det. Det var väl intressant i sig ändå men man fick inte se några spel. Man fick inte se så mycket framtid av vad Microsoft kommer erbjuda sina kunder och de som köper då den här maskinen. Men nu har det gått över till att bli Sonnys tur. Vad, vad hade vi förväntat oss av Sonne kan man säga. Jo, första till att börja med när de hade den här presentationen. Så hade man i alla fall förväntat sig en bild på designen på maskinen. Eller hur? Inte den här DevKit-bilden som vi alla har sett utan själva maskinen. Den fanns ingen. De, fann, de visade ingen bild på maskinen. Tyvärr. Jag tycker det borde vara dags nu om ni ska släppa här om ett 6 till 9 månader. Hallå, hallå! Vart är bilder på maskinen? Det är inte egentligen viktigt... Det är inte heller viktigt egentligen att hur ser maskinen ser ut. För, inte för mig i alla fall. Jag tycker att eh, överlag så är ju designen på maskinerna ganska fula. Det är en jävla låda med massa komponenter i sig så går att spela på. Så det, det är absolut inte viktigt. Däremot gillar jag ju då Microsoft Torn. Det var liksom ett annat. Det går att lägga där nere också men ett torn liksom. Det var lite mer annorlunda design om man säger så. Och på själva hårdvaran så var det väl bara om man ska jämföra dem åt. Ett minne som Uh, alltså hur, hur snabb data som kommer från hårddisken är på Playstation 5 super mycket snabbare än typ Xbox Series X Men Xbox Series X var ju då självklart bättre på någonting annat. Och jag känner sånt här bara sporadiskt där att det är ju inte det här, den tekniken som kommer göra att man väljer det ena eller den andra maskinen utan det är ju alltid som vanligt spelen som kommer att avgöra. Det är spelen som kommer att avgöra vilken maskin som blir populärast och säljs. Och det kommer även vara då prisbilden på maskinen som kommer att avgöra vad som säljs och allting sånt där. Och det var Mike, eller Microsoft som sagt, inte direkt några spel att visa upp. Så nu inte direkt några spel att visa upp. De däremot har ju sagt tidigare att vissa spel kommer komma även till Playstation 5, Som Jag tror inte de har sagt Final Fantasy 7-remaker men, men det är ju ganska självklart eftersom det ska komma fler delar än bara en där. Sen tror jag det var Last of us 2, Ghost of Tsushima. Sen är det säkert en stor drös till av Playstation 4-titlar som kommer konverteras över dit. Det är, det är min vilda gissning. Det, det som skedde från Playstation 3 till Playstation 4 och så var det en hel drös som fick en HD-upgrade om man säger så. Däremot så tycker jag att Sony gjorde bort sig lite här nu under sin lilla presentation. Jag vet inte om de är medvetna om att det de egentligen sa kommer skapa mer konsekvenser för dem än vad de egentligen de tror. De sa ju egentligen vid lanseringen av maskinen så kommer den kunna spela cirka 100 utvalda Playstation 4-spel. Det är ju rätt schysst med bakåtkompatibilitet. håller med om det. Hur de har valt de här 100 spelen är att de har tittat på de 100 mest spelade spelen och gjort det då ett urval. Kollar man urvalet så misstänker jag säkert att GTA 5 finns med där. Det lär säkert finnas både NHL och FIFA med ganska högt upp där. Typ FIFA 19, FIFA 18, FIFA 17, FIFA 6. Ja, ni förstår det där. Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty, typ Battlefield, Battlefield, Battlefield. Ja. Så jag är ju såhär, jaha, det urvalet liksom. Visst att de kommer att trycka in alla bra. Som God of War. Det kommer säkert kunna... Sekiro. Bloodborne, ja. Allt sånt som de har rättigheter till att konvertera över och spela på en Playstation 5 kommer definitivt då komma dit. Men det uttalandet att det ska vara bakåtkompatibelt vid release med cirka 100 Playstation 24 spel får mig att fundera på, kraftigt fundera på det blir inte något mer. Det blir inget mer! Inte initialt i alla fall. Det kommer inte finnas någon Playstation 1-möjligheter. Det kommer inte finnas någon Playstation 2-möjligheter. Det kommer inte finnas någon Playstation 3-möjligheter. Och det kommer inte finnas valfri möjligheter på Playstation 4 till Playstation 5. Bakåtkompatibiliteten är begränsad, tolkar jag av det här uttalandet. Annars hade de definitivt sagt att alla spel, alla Playstation-spel någonsin släppta kommer gå att spela på maskinen. Då kan jag lova dig, då hade Sonys maskin bara bra! Liksom tagit alla med storm. Det hade varit det absolut bästa för att knocka undan Microsoft här. Då hade Microsoft behövt bevisa sig. Men hade de sagt det. Mm. Nu däremot, det här uttalandet gör att de inte har något S i rockärmen längre tycker jag. Det, liksom, vad är det för typ av spel de kommer visa upp? Ska det bli det ett nytt Twisted Metal eller? Som ska sälja den här maskinen? Jag tror inte det. Det behövs en Killer App. Spel, spel, spel. Killer App. Som gör att man känner att man vill lägga ut de här tusentals kronorna för att uppgradera sig till en ny maskin. Om det inte finns några spel, varför ska jag då uppgradera? Mm. Hade den varit kompatibel? Då hade jag utan tvekan sopat undan min PS4 och definitivt köpt en PS5 på en gång. För att den är bakat kompatibel och kan jag fortfarande spela mina PS4-spel så länge jag upplever att jag vill spela dem. Sen är det bra. Och där har... Ah! De sumpar det. Jag tycker Sony sumpar det. Och just nu så känns det som att det inte blir någon dag ett release Köp för Sonny och Playstation 5 och det ser inte ut att bli något dag ett köp för Xbox Series X heller. Hmm. Jag hade sett fram emot att köpa nya sådan maskinen i höst men det verkar inte bli så. Om de inte helt plötsligt bara hittar någonting och bara och så har de helt makalöst vänt på steken. Det får tiden nu fram... framvisa? Fram, Utvisa vad det är, om de gjorde rätt eller inte. Men jag är orolig, ingen bakåtkompatibel kompabilitet från 1, 2, 3 och inte fullt stöd från fyran. Lite tech bara. Det var typ det vi fick. Ja, det var bara det jag tänkte prata om Smutsen idag! Nu vet vi i alla fall om specken på båda maskinerna. Jag tycker inte att det är det mest intressanta. Jag tyckte det mest intressanta av både Microsofts och Sonys, om man säger informationskampanjer här, så får du då att säga ändå att Microsofts visning över hur snabbt det var att byta spel när man har dem digitalt definitivt var väldigt intressant. Det var väldigt intressant också att den sparade och kommer ihåg vart man var när man hoppade. Så jag funderar på om den även gör det om man stänger av konsolen. Om den kommer komma ihåg då när man startar upp exakt vart man var. Om det bara är någon form av quicksave och sen blåser det bort minnet eller om de verkligen hårdsparar precis om man är i ett race som man visar i Forza 7. Om det funkar så så är jag superimponerad. Och det jag tar med mig från Sonys där då att de inte har troligtvis någon bakåtkompatibilitet bak till Playstation 1. Jag hade inte räknat med Playstation 1 egentligen. Jag hade hoppats på Playstation 2 och 3 spel i alla fall. Och potentiellt även 4. För att jag tycker många Playstation 2 spel är faktiskt spelbara än idag. Så att där tyckte jag Sony missade sig. Microsoft... Ja, de gjorde det väl lite bättre ifrån sig om man ska bara kolla på själva tech-presentationerna. Och Sony hade inte ens en bild på sin. Ah, oh, säger jag bara. Men tack för att ni tittar på mig i smutsen. Droppa en kommentar, like, subscribe om ni gör det så syns vi! Game all.